Tem mi šta vam ukti? Thank you.
Kårsta Berg. Skydda till tvärbanan. Tänk på avståndet mellan vagn och plattform när du stiger av. God eftermiddag trafikinformation för dig som vill åka vidare med tvärbanan. Fram till den första oktober är det tvärbanan. Mellan Fickhöjde och Arvik med buss på grund av banarbete. I Arsneberg är det därför biten till Ersättningsbuss för tvärbanan. Få mer information i fn.se. För att öppna, tryck på dörrknappen när den lyser grönt. To open the door, please press the door button when lit green. Tåget fortsätter vidare mot Stockholm City och Märsta. Det är Strömkontinus till Stockholm City än Märsta. Hallå, i höst kommer till Vergången. Jag längtar inte, jag ska förstå. Jag älskar. Vi kommer fortsätta under 34. Tänk, då kommer ingen annan vara från Vergången. Till Vergången. Men det har ju gjort det. Ja, jag kan veta mig innan. Alltså du, kolla, de har kommit till exakt samma sak. Hadi başlayalım.